Våldsdåd och krig beskrivs ju ofta i väldigt svartvita termer. Som fredsforskare tycker jag att vi har ett väldigt viktigt uppdrag att försöka bidra med nyanser. Att försöka skapa förståelse. För det är bara då som man också kan förebygga och lösa konflikter. Jag har forskat väldigt länge om inbördeskriget som pågick i Sri Lanka från 1983 till 2009. Och då pratat med både de vanliga människor som har blivit drabbade av kriget men också de på olika sidor i konflikten. Så i min nuvarande forskning så tittar jag och två kollegor just på hur man minns svält. Och hur man definierar det, huruvida man definierar det som våld. Och det syns väldigt viktigt då att man inte bara betraktar svält som något som handlar om att det var dåligt väder. Så de här frågorna kring minne och kring rättvisa blir oerhört viktiga i den typen av våld då, som hungersnöd utgör.